Det här är matlådrecept. Serien där du och jag gör matlådor inför veckan som är snabba och enkla att laga. Och ni har tipsat och sagt till mig att göra en krämig pasta matlåda. Så det är exakt det vi ska göra idag. Jag har framför mig här lite fina kotletter. Väldigt tjocka sådana också. Det vill säga fläskkotletter. De ska vi bara ta och olja in lite snabbt så här. Ska även sätta på en stekpanna på hög värme. För vi ska såklart då steka de här, va. Det kommer vara vårt protein idag. Vi kommer jobba på lite salt på dessa också, såklart. Och jag vill ha dessa ganska så neutrala, va. Mest för att jag vill jobba lite lättare smaker i den här krämiga pastan. Så det ska inte vara så här mustigt och liksom krallig pastarätt. Utan det ska vara en ganska så harmonisk och delikat pastarätt. Nu snabb sägning om dessa också vill jag säga. De här är kanske, vad är det, 3,5 till 4 cm tjocka kotletter. De har ofta köpt ute i affären är mycket tunnare. Så stek de bara lite snabbt istället i stekpallen. Dessa kommer ta lite längre tid ju. Så jag kommer anpassa mig efter just tjockleken på dessa här. Och sen kommer vi langa i lite rapsolja i stekpallen här också. Och i detta receptet får du dessutom reda på hur man gör för att inte matlådan, när pastan väl ligger i, blir så här klumpig och skär sig och sånt när man sen mikrar det. Det finns lite knep nämligen, men det delar med mig av lite senare i videon. För att sen i princip bara ta och steka dem. Och jag kan tycka det kan vara bra att bara ta en stekspad och bara lägga lite lätt tryck på dem här i början. Så de får fin så här kontaktyta, du vet. Man trycker ner lite grann så här. Och sen bara vi låter dem nu ligga där så att de får fin gyllenbrun färg, va. Återigen, har du tunna så kommer det gå ganska snabbt. Då får man vara lite varsam. Men dessa kommer ju ta sin lilla tid. Så ge dem här lite färg nu bara. Och under den tiden tar du och jag fram en liten vitlök, va. Som vi bara ska ta och skiva ner. Så. Och även den andra. Och här skulle jag säga att här är kanske en... Jag vill ha mycket vitlökssmak. Det är ju gott ju. Så här är absolut en 4-5 vitlöksklyftor som jag bara... Hacka nu lite lätt så här. Det får givetvis vara ganska grovt också, kan jag tycka är ganska trevligt. Det har inte varit mega fint. Jag kollar till dessa lite snabbt. Den är fin stekyta. Ska vi alltid fortsätta på. Härnäst kommer vi jobba på en liten rödlök, va. En liten söt och fin och färgglad rödlök ska vi bara ta och skiva ner. Och jag vill ha de här i ganska så grova lökbitar. För jag kan tycka det blir rätt gott. Så jag kommer bara hacka den i såna här härliga bitar, va. Och roten som ni vet bara när jag hackar med den här. Den är fullt ätbar. Sådär, sådana här bitar vill man ha av rödlöken. För det tycker jag blir gott och en härlig textur också sen. Nu så tar vi och kikar på dessa goda. Kolla vilken härlig färg de har fått, va. Det är den här färgen man vill åt ju. Så vänder vi dem bara. Ge dem lite tryck här också. Så att de liksom kontaktar den värmepannan liksom. Nu ska dessa bara få gå någon minut till här nu. För sen ska vi jobba i det som liksom smaksätter de här härliga stekarna, va. Vilket kommer vara lite av det här. Klassisk hällig smör, va. Kommer få köpas ner. Vi kommer även jobba i lite av den här vitlöken. Inte allting, bara lite grann. Hälften av den. Hälften av vitlöken. Whoop. Och sen vill jag ha lite... Den där tar vi. Lite timjan får också gå i. Torkad sådan. Bara för att det är lite extra så här... Smak och godhet, va. Och det vi skapar här i nu är ju då såklart lite infusad smör, va. Med timjan, vitlök och smör. Det doftar magiskt här inne också. Nu, jag hade den på 9 innan, alltså högsta temperaturen på min spis. Nu har jag sänkt det till 7. Nu 7,5 egentligen, men det är lite lägre. Men man vill inte att smöret här ska liksom brännas. För då får den en bitter smak och det vill man inte åt. Jag vill bara att den ska lätt karamelliseras och bryna, som det heter ju. Det är skillnad på bryna och bränt smör. Jag tillägger. Så när det bubblar upp så här så vet man att det är helt rätt. Så du kan bara börja kasta lite grann så här härligt på.
Gula köttbitarna va? Mm. Jag vet, alltså så här, många kanske kör, du ska använda rosmarin eller du ska använda färsk timjan. Helt ärligt så tycker jag att vanlig timjan, så här torkad, är fullt funktionellt. Jag tycker nästan att smaken blir goda för den timjan man köper i affären, så är kruka, du vet. Den smakar inte så mycket. Eller det tycker inte jag åtminstone. Så timjan är torkad för barn, klockren, för sådana här grejer. Och det är dessutom billigare, låt oss välja med det. Men det ger en härlig smak också. Så att, ja men jag gillar det. Jag gillar det helt enkelt. Så där. Jag kommer nu sänka värmen till låg. Till typ så här trean där någonstans. Och så ska vi under tiden, den får gå klart här nu, hacka upp lite zucchini va. Använd också gärna bak delen av kniven när du flyttar grejer på skärbrädan. Slipper man förstöra äggen. Men en zucchini i alla fall. Ska vi använda hela? Jag vet inte. Det där använder vi. Den här tar vi bara skivan över. I härliga små stavar för så här. Och sen så skivar jag bara så här. Ganska stora bitar va? För det är gott med så här crunchiga zucchinibitar tycker jag. För när man steker zucchini som vi ska göra nu så får den absolut inte bli sonkig eller suggig eller så här som mjuk med andra ord. Utan den ska vara textur, den ska ha den här lilla godheten i sig va, som man gillar med zucchini och texturen är det man är ute efter. Nu, så vid det här laget kan vi ta upp de här godingarna. Och då gör vi bara det, lite enkelt så här. På där. Och på där. Och på där. Säg till mig, hur fina är inte dessa va? Kolla vad vackra. Man blir ju glad, nästan tårögd. Och här i nu, i den här härliga stekpannan, finns ju mycket smak va. Så nu kommer vi höja den igen till typ 8:an. För att sen gå in med både lök, vitlök, zucchini. Och bara låta detta liksom ta form. Mm, så i med det här nu. Och det vet man nu här i, finns ju mycket, mycket smak va. Och det är det man vill åt. Vi har liksom timjan, vi har vitlök, vi har köttsmaken här också. Så nu jobbar vi allt detta i liksom en kastrull va. Se vilken härlig bonanza av färger som bildas här också. Vi kommer att jobba i peppar här också. För vi hade inte peppar på den goda karén eller på kotletten. Men peppar på detta är dunder. Det kommer att vara lite lätt peppigt också va. Lite sån här. Ni kanske undrar varför jag jobbar med metallspad i den här teflonpannan. Det är för att detta inte är en teflonpanna. Det är en stratoniumpanna från Scanpan. Ja, det är de jag använder med dem. De används och klarar framförallt av liksom metallredskap i. De är ämnade för det nämligen. För det är inte teflon, det är en annan typ av beläggning här i. Som också är nonstick för övrigt. Jag är nästan på gränsen till att vilja hålla detta rått. Alltså lite bara lätt tillagat på utsidan liksom. Så det är fortfarande textur och crunchighet i zucchinin. Så efter typ så här 3-4 minuter i stekpannan bara på hög värme. Så kommer jag faktiskt bara ta den här godingen och bara hälla upp det på en fin tallrik va. Så då har vi det här upplagt på liksom en tallrik. Och sen höjer vi pastavatten till hög liksom så den kokar ordentligt. Sen går vi med salt för lite sälta. En tesked salt per liter vatten ungefär. Då ska jag jobba i. Sen kommer jag välja mig av lite pennepasta som ska få koka här va. Så det går i. I stekpannan här, vi är inte klara än. Ska vi göra såsen såklart. Så vi höjer den här till typ 7:an. Och i här kommer jag jobba i lite grädde. Här är 4 deciliter grädde. Så kommer gå rakt ner här. Ni ser ju, det är ju smaksatt redan den här pannan ju. 4 går där. Kommer även jobba i lite kycklingbuljong. Eller kycklingfond. En skvätt sån där. Ganska rikligt ändå. Och den här till slut. Så jag kommer fylla upp med lite vatten här också faktiskt. Och här är ungefär en deciliter till med vatten. Så grädde och vatten går jag också. 4 deciliter grädde och 1 deciliter vatten jobbas i. Och vid det här laget kan du också passa på att skriva vilken typ av matlåda typ ni vill se mig laga här näst. Det här är en jättekul serie tycker jag. Och också att få inspirera dig nu på liksom, ja, vad vill, lördags- eller söndagskvällen att laga någon god schysst käk. Liksom. Att bara ha under veckans matlådor till lunch eller liknande. Jag tycker det är kul. Och jag tycker, hoppas ni också tycker det är kul. Så ja, ge en liten like eller lämna en liten kommentar om ni tycker att det är trevligt va. För det gör jag. Och det är också kul att ni bara hänger med mig här liksom. Vi gillar det. Vi är matglada filurer hela högen. Så det var kul ju. Men nu ska vi i alla fall detta få kokas upp lite grann. Så det börjar puttra. Och sen så ser ni vad som händer.
Så där grädden kokar nu för fullt och det är exakt som man vill ha den. Vi ska under tiden här nu också ta och hacka upp lite rucola bara. Älskar rucola, pepprigt och gott och så här lite örtigt av sig såklart. Men detta också skulle jag beskriva som en typ av ört, va? Någonting som är väldigt smarrigt överlag tycker jag. Så jag ska bara ta och hacka upp och använda precis som vi hade gjort med så här basilja eller basilika eller liknande. Det är extra gott då. Vi tar bara och hacka upp den här godingen. Den kan vara ganska grov också när du hackar detta här. Så någonting. Här är liksom pepprigt som det är och det är en jättefin härlig frischör till rätten tänker jag mig. Och när det gäller just de här härliga goda kotletterna här va, så låter vi dem bara vila. Och nu återigen, beroende på tjocklet du har, så är tillagningen på lite olika sätt. Nu stekte jag dessa ganska så hastigt, men de fick ändå fin färg och de kom upp i temperatur som vi vill åt. Mellan 60 och 65 grader brukar jag tippa på och bli godast. Men har du tunnare så stek de då hellre hastigt på en sida så du får fin färg. För att få ut den här karamelliseringen. För annars har man inte den som steker på båda sidor om man vill få fin färg. De är tunna. Ja, då kommer de bli väldigt torra och inte goda helt enkelt. Så arbeta hellre upp en fin miljardeffekt, det vill säga den här fina färgen på dina kotletter. Och givetvis kan du byta ut detta mot kyckling eller tofu eller någon köttbit eller liknande såklart. Just kotlett tycker jag är väldigt gott just det här. Mm. Vi kan också passa på att jobba i lite salt i den här goda såsen va? Tillsammans med lite peppar återigen. Och vill du ta detta längre, men kör lite tomatpuré här så blir den lite röd och härlig och fruktig av sig. Eller jobba i lite vin av någon form, eller varför inte curry om du känner för det. Den här kan du ju som sagt bara variera på väldigt många olika sätt. Men detta är ju grunden till bara schysst pasta så liksom. Fond och grädde. Det är en bra grund. Och ett tips om du så här kokar mycket och det kokar nästan över. Man börjar med att då blåsa och lyfta av det från pannan samtidigt. Då hinnas liksom grädden att kokas över helt och hållet. Där ska vi ha lite sil. Ska vi bara ta och sila lite pasta va? Pennan är klar nu, ganska al dente va? Häller vi av allting. Vi behöver inte spara på vattnet faktiskt överhuvudtaget. Så. Sådär. Och ni ser nu också den kokat ner nu. Nu ser den blir lite tjockare. Sådär någonting. Och den smakar ganska gott tycker jag. Så vid det här laget här nu så brukar jag göra som så här. Att jag går i med all juice här va. Kolla vad fin. Mm, det här är ju magiskt guld va. Som smakar mycket och som är otroligt smarrigt. Så det jobbas i. Det är en liten rundtur på den där. Mm, gott gott. Och sen så går vi med pastan som inte är helt 100% klar än. Så. Och så ska detta bara liksom gotta ihop så här va. Sista minuten. Ni ser hur krämig och god den är va. Och det man vill nu är att egentligen pastan ska bara avslutas i den här goda såsen va. Det vill säga att den sista biten av pastan som suger åt den här goda vätskan är just den här gräddiga såsen. Det är därför man har ju det i slutet här nu. Sen är det fortfarande lite lätt vattnig. Det ser man genom att den bara rinner av pastan så här. Men efter någon minut till här så kommer den att gå och bli homogen liksom. Och bli täckt så här härligt sensuellt som man vill se på sin pasta. Så där, nu ser ni hur liksom den sitter kvar på pastan lite mer homogent. Vad det är detta man vill åt när man gör just en god pasta. Den liksom sitter på såsen. Vi kan nu även jobba i den härliga rucolan här i va. Så där någonting. Och så stänger vi bara av här nu helt och hållet. Och givetvis här, vill du jobba i med lite parmesan eller pecorino eller någon annan typ god av ostighet så får du göra det. Jag tycker den är god som den är så jag håller den bara så här lite grann. Pepprig och god. Ni ser ju själva. Va? Hur gott ser inte det ut att vara? Det sista vi gör nu är att bara skära upp den här goda fläsket va? Ni vet, ibland är man avundsjuk på sig själv och det är jag fantar mig nu alltså. Kolla på det här. Perfekt fläsk. Sen är saften fortfarande. Det är till och med så att i början här så var den lite lätt rosa va. Kolla här. Det här är också helt okej och godtagbart. Oj vad trevligt. Oj oj oj. Lägger vi där. Och när jag skivar fläsk så gillar bara jag ett drag liksom. Kolla. Vilken flarre. Flarrestek. Så.
Och nu tar vi egentligen bara och lägger upp de här goda matlådorna. Det här är en fin skapelse, eller hur? Ganska rena smaker. Men hur får man då den så att det inte spricker eller skär sig när man mickar den i mikrovågsugnen? Det är ganska enkelt att lösa faktiskt. Allt du gör är att du häller på lite vätska på det här, det vill säga vatten eller pastavattnet. På toppen bara en liten skvätt eller två, några matskedar. Sen mickar du den. Och sen så rör du ihop det sen efteråt, för då hjälper vattnet till att förhindra att vätskan eller det vill säga krämen skär sig. Så tipset för att inte såsen ska skära sig när man mickar den, det är att ha en liten skvätt vatten bara. Och det är som perfekt skuren. Den här bit kött, alltså bara se hur vacker den är. Man vill ju gärna inte att den ska övertillagas, för man värmer upp den i mikron igen nämligen. Receptet hittar du såklart i beskrivningen.